inte ha bästa bilden då? Febern, tror jag. Men alltså, jag vill ju verkligen ha den bästa bilden, för att varken du eller jag har fått den bästa bilden. Jag tror att juryn ser att jag har ett unikt utseende, och ifall inte jag fick en bra bild så tror jag att de kommer ge mig en chans till. Nu tror jag inte att jag kommer få bästa bilden, men man har ändå fortfarande lite hopp, än fast man inte tror det liksom. Jag känner att mina chanser är helt riktiga. Men för då? Men det, bra. Nej, det gick ju bra, men jag var så irriterad. För jag fick inte... Jag kände mig ganska nervös inför karogrammet. För att jag kände att det inte alls gick bra på plåtningen. Förra veckan var jag jättetaggad och ville verkligen veta. För det kändes som att det kunde vara jag. Men nu orkar jag inte ens bry mig. Agnes är bra. Hon blir jättebra på bild. Det enda hon behöver öva på är väl att inte äta så mycket Nutella på kvällarna. För att jag vet att... Nutella blir man ju inte smal av. Men annars så är hon ju mitt största hot. Hur kändes det idag? Jag kände att jag har gjort mitt bästa. Alltså, hur nöjd nu? Det är så här, bara nerverna. Rör åt. Jag hade så dålig bild innan och inte det skulle bli dålig igen. Den här plåtningen är jätteviktig för mig. Eftersom att jag fick en så pass dålig bild för elimineringen. Om jag inte lyckas visa att jag kan sätta den här bilden, så tror jag att jag har en väldigt stor chans att åka hem.